Det förra vi gjorde var att titta hur en enkel if-sats såg ut och eh, den naturliga fortsättningen på det här med en enkel if är ju att se hur en if-else konstruktion kan tänkas funka. Så vi skapar oss projektet som vi kallar för 5.2 If-else. Copy på den där och skapa projektet och lägga till en ny fil. En tom fil som vi döper så där. Using system Class. Paste och så där. Om vi tänker oss nu att att vi ska köra igång det här. Så vi, vi kan ta och testa det hela genom att eh, skapa oss en eh, Integer. Vi kallar integern för ALDER och säger att ALDERn är 34. Vi gör ett exempel där vi ska kolla om man är pensionär eller inte. Eh, vi gör som tidigare. Vi gör en if-sats. If ALDER är större än 67 får man väl vara för att gå i pension nu va? Eh, om åldern är större än 67 då kan vi skriva ut texten DU är en pensionär. Sådär. I, i det tidigare exemplet så skriver vi ut vad som skulle hända efter det här hade körts men i det här fallet så gör vi istället en else sats och eh, vi skriver ut här... Eh, nope. Du är inte pensionär ännu. Back to work. Sådär! Sådär ser en IF-else konstruktion ut. Och eh, det vi har här är ett exempel. Att eh, vi gör en ålder. Och sen så kollar vi om åldern är över 67. I det här fallet så blir det där uttrycket falskt. Därför att 34 är ingen pensionsålder. Så vi kommer alltså inte att köra kodblocket där. Eftersom uttrycket blir falskt så kommer inte det där kodblocket att köras. Det kodblocket körs ju bara om uttrycket är sant. Så det där uttrycket är alltså falskt som gör att vi inte kommer att exekvera det inom if-satsen utan istället kommer vi på else eller annars. Så I det här fallet så kommer vi antagligen att skriva ut nope, du är inte pensionär nu" Och sen så är vi klara med det där. Vi skulle kunna ta och skriva till en liten rad om att, eh, att vi avslutar programmet också så vi kan se även den där utskriften. Jag ser att jag har något där. Jag kan nog inte ha en sån tecken i klassen där. Vi gör så istället. Vi tar och kör det där programmet. Programmet säger No, nope, du är inte pensionärer nu, back to work och avslutar. Eftersom 34 inte är en pensionsålder så så kör vi inte den där utan istället eller else kör vi den där och sen så skriver vi ut avslutar om vi nu ändrar åldern på oss själva och säger att vi är 78 år istället. Man borde vara pensionär när man är 78. Vi provar och playar det där. Och då blir upp, villkoret uppfyllt och vi kör raden som säger att vi ska skriva ut texten du är en pensionär. På det sättet så kan vi då skapa oss uttryck som gör att vi får ett vägval i programmet. Att vi antingen går in den ena vägen eller den andra vägen. If uttryck, kör det där. Else, så kör vi det där. Så på det sättet så funkar en If else-konstruktion i C-sharp. Kan även säga som så att så funkar de faktiskt i de flesta programspråk det där är ett väldigt generiskt sätt att skriva på.